Vi kör. Jag heter Hasse Persson och jag är då med i styrelsen då för FUAB i Långviksmon, där vi då har jobbat då med att utveckla då våran lanthandel, lunchrestaurang, second hand affär, gym och frisersalong. Och som ni ser, vi har Trönsjö 17 kilometer ifrån, Björna 14 och Hemling 9. Så vi är som ett nav i den här delen av Örnsköldsviks kommun. Vi har alltså 50 kilometer ner till Örnsköldsvik. Då kan du byta bild. Och bara för att ni ska se vilken fantastisk morgon vi har, så är det här en direkt bild då från den soliga junimorgon över då Storsjön med omnejd och alla fina. Så att nu vi kan gå vidare. Som jag sa då, är det här då ett allaktivitetshus som då, ja, förutom det jag sa då, har vi också kontor, nära arbetsplats och konferensrum. Och det är ju butiken vi ser här då, handlaren då, går vidare. Så kör vi då Storsjöbygdens landhandel då, och då är det också en servicepunkt då utifrån bygd och stad i balans, som körde ett projekt här då i Göviks kommun då för ett antal år sedan. Och som jag sa ligger Långviksmon 50 kilometer från Övik då, och vi är cirka 30 boende samt då plus 200 till då i närbeliggande byar, och landhandeln omsätter 6 miljoner. Ja, kan gå vidare. Och utmaning i landsbygd. Ja, hur kan dagligvarubutiker och servicepunkter på landsbygden ta vara på digitaliseringens möjligheter? Och det var det här vi funderade över då när vi körde igång vårat projekt då. Och då för att förbättra servicen och höja omsättningen. Och vi har lanthandeln, apoteksombud, systemombud, spelombud för Svenska Spel, paketutlämning då för då de Långviksmon och de omkringliggande byarna. Då kan vi gå vidare. Och utmaningarna då. Ja, hur kan vi utveckla vår livsmedelsbutik och öka omsättningen? Ja, det är mycket hård konkurrens och många som bor i Långviksmon pendlar till Övik. Och det gör att de handlar i Övik då på grund av att vår butik är stängd innan de hinner hem. Och det här var ju det vi funderade över då mycket och hade de synpunkterna i enkäter som vi skickade ut då till byborna och omkringliggande. Och det är då att hålla en rimlig kommersiell service i butiken. Och då tänkte vi då att en modern livsmedelsbutik ökar öppettiderna, och då istället för då 7-23 som de butiken har då i städerna, så har vi då utökat då 24/7 för då medlemmar. Och det är ju en förutsättning då att samhället ska klara, att vi då ska klara samhällets då framtida utmaningar. Ja. Och då gäller det att sätta upp då rimliga mätbara mål, och vi såg det att vi kan öka minst med 10% utan att öka personalbeläggningen, för det är ju viktigt då. Och öppettiderna ökas ju med 400%. Och trogna kunder med 10% år 1 och 5 då år 2. Ja, gå vidare. Det här var ju tidplanen då. Vi startade i mars 2018. Och på grund av kapacitetsbrist i länsstyrelsen fick vi inte besked förrän året efter. Men det har gjort då efter det beskedet är att vi har anpassat butiken, installerat låssystem och kameraövervakning, och också anpassat då butiken då till de krav som krävs om man då ska digitalisera. Men det som är ett stort men, och det vi har jobbat hårt med då, det är att vårt kassasystem Wave då håller på att ta fram en skanningsfunktion, och det har de hållit på med över ett år, och vi väntar fortfarande på installation. Så det här har varit våran käpphäst i det hela då. Och vi har ju kunder som, när ska du köra igång, när ska du köra igång? Vi är så less på det här. Och varför det blev så här, det var att vi i början hade vi ett annat system som innebar att vi skulle måste då varje morgon då föra över då det som hade hänt på natten och helger. Men då kom ju vi med det här då, och då valde vi det systemet då. Men vi visste ju inte att de inte alls var då framme där de lovade att de skulle vara. Så att vi kommer då
mål var ju att nästan få bra draghjälp. Då. Ja, vi kan gå vidare. Ekonomin är en investering på 500 000. Och vi hade då turen då att få då EU-bidrag för 350 000. Så att det är 70% ett bidrag som vi har totalt fått. Och EU står ju då, EU står för 40%. Att det är investeringar. Och det var ju som del av kassasystemet, det är ju den största. Och med det gamla systemet så har det här betydligt lägre. Jag tror det var en halvering av kostnad. Men vi fick ju då det här som bidragsgrundande. Då satt vi med. Men Hasse, vi hör dig ganska dåligt nu. Kanske rör du dig samtidigt eller? Och det känns som rätt att det här ökar. Nej, inte riktigt. Nu ska vi bättre nu. Ja, nu. Hallå. Hallå. Ja, du försvinner emellanåt. Jag vet inte om du rör på dig eller om du tappar styrkan. Det är ganska låg. Om jag stänger kameran kanske. Nej, just det. Den är inte igång. Videon och ner och. Och jag ser att bara två prickar. Jag får prata lite, eller har det varit svårt hela tiden? Nu verkar det som att ja, det är internet som krånglar här. Och jag vet inte vart jag försvann. Försvann jag med ekonomin här eller? Vi har inte hört så mycket av ekonomin, det har vi inte gjort. Nej, just det. Och det var ju att vi hade ju då det första skanningssystemet, det var ju betydligt billigare. Det var inte ens hälften. Men då valde vi att ta det här nya, eftersom vi ser i framtiden så kommer ju det här att bli större och större. Och då för att minska då personalkostnaderna så valde vi det här nya som gör att det här går direkt in. Men att det gjorde ju då att vi blir ju säkert då 1,5 år försenade då på grund av det här. Så det är ju tråkigt. Och vi har ju då den investeringen på 500 000. Och vi får ju bidrag då med 70%. Så att det gör ju då att det här är då, som vi ser då en vettig ekonomisk investering. Ja. Då kan vi gå vidare. Jag har lite kameraövervakning då, att där har vi kameran och så här ser det ut då på du kan bläddra här då, så ser vi nästa bild då som är en annan kamera över då kassan, och nästa så har vi då över butik. Ja, det här är då på kontoret där personalen sitter. Så det här gör ju att nu har man ju kameraövervakning. Eller övervakning. Alltså när det plingar, de kan ha lunch, de kan sätta sig här och ta en fika. Och när de hör ett pling, då har de ju koll över då kunderna som kommer. Så det här har ju underlättat arbetet för personalen otroligt mycket då med kameraövervakningen. Vi har också kameraövervakning över entrén. Så att det här har ju varit då en mycket positiv, och det här har vi ju kört då 1,5 års tid. Så det här har ju personalen tyckt att vara helt fantastiskt. Jag vill gå vidare. Och nu i dagarna så får vi då också en bankomat i entrén. Men jag har tid med 10 minuters frågor. För jag tror inte jag har några mer bilder. Ja, det är just det. Vi har en restaurang. Vi kan bara ta snabbt här då. Och vi har då en second hand affär. Och gå vidare. Så utvecklingstid, ja, vi har fått den då, men vi har inte kommit längre. Tyvärr. Och nästa bild så tror jag att vi är välkommen till Omix Moon. Ja. Färdig.
frågor? Ja, precis. Vi har fått en fråga här i chatten i alla fall, och då undrar de ju om det är investeringsstöd som ni har fått eller något annat. Och då är det väl så att ni har sökt det investeringsstödet med pengar från landsbygdsprogrammet som man söker hos länsstyrelsen. Visst är det så? Exakt. Exakt. Och då vet jag inte, du pratade om 70%, annars är det väl stödnivåerna hos dem har väl varit 50% nu eller 90% för särskilt utsatta lägen. Så ni hamnar lite där mitt emellan, jag vet inte riktigt vad det kan, bero på. Jag tror vi kanske hade att det där hann jag inte kolla, för att det har varit otroligt mycket. Ja. Så att, jag tror vi hamnade på 90, men varför det blev bara 70, det får jag återkomma till. Ursäkta. Ja, för det är de två nivåerna som är det vanligaste i alla fall. Och så har vi en fråga här från Vildmarksbyn, och de undrar vilka ombyggnationer som ni behövde göra i butiken när ni digitaliserade. Ja, det var alltså att stänga in alla alkoholvaror och tobak och apoteket. Alltså det, så vi har fått investera i en gallergrind som dras för då, kassan och sen låsbara då, alla tobaksvaror och alkoholvaror. Ja, men det är bra. Behövde ni göra några förändringar med möblering och belysning eller sådana saker? Nej. Utan enbart då en anpassning av platsen då för skanningen. Men den var ganska lätt. Det här anpassningsgrinden. Just det, det får man inte för det. Gallergrinden och hela det där, det får man inte bidra för anpassning av lokalen. Nej, okej. Okay. Det kan ju möjligtvis bero på hur man skriver projektet i början, men det får man väl ha dialog med länsstyrelsen som har investeringsstödet. Ja, men det hade ganska stor dialog om, men det gick inte. Nej. Och så har vi fått en fråga här ifrån Stöcke som undrar lite om medlemmar. Har ni kommit igång där? Så att ni har ju inte kommit igång än med det digitala, men är det några som har registrerat sig, så har ni några medlemmar än? Ja, och då har vi ju ett gym också, och har vi då samma ansvar. Så tar man sig in i byggnaden, så måste man ju skriva på ett ansvar och ta det. Så att det ramlar på, och då, det är lite irritation i bygden över att vi inte har kommit igång, kan vi säga. Ja. Hur många medlemmar det är? Det har jag inte idag. Nej, just det har jag kunnat ta reda på. Men det har varit stort intresse, kan jag ju säga. Ja. Och sen också när vi kör igång har vi planerat hur ska vi köra igång, och då kör vi igång, och alla då som är medlemmar, de får ju då under öppettider under veckans tid då skanna själv och visa att de kan, och när de då har visat att de klarar av den här skanningsfunktionen, då får de utöka sin blipp då med att även komma in i butiken på icke öppningsbara tider. Ja. Så det var något vi hade mycket frågor om innan, men alltså då var vi i kontakt med andra butiker som har, och det har vi också en butik där i Göteborg som vi har kontakt med, och som så fort vi har frågor då ringer vi dit, och de har ju hållit på i 3 år. Ja. Ja, men det låter bra. Hasse, fråga här. Ja. Fråga här från Staffan. Är det Vrångö du pratar om nu? Vad står det? Den här butiken som du har kontakt med, är det Vrångö ute i skärgården eller? Ja. Det är så, ja. Ett tempo. Ja, exakt. Precis.
Ja, då är det. De var tidigare. Ja, och det var de också som vi läste tidningen om och som vi tog kontakt med. Och då var det ju en konsult där i Malmö som hjälpte oss med ansökan. Och skulle ju då sköta allting då. Men då i och med att Wave kom med det här kassasystemet så frågade vi den här konsulten då. Ja men tack, jag är glad för jag har så mycket jobb så för mig spelar det ingen roll. Utan ni kan sköta. Så vi tog ju då kameraövervakningen via då. Ja, vi handlade ju upp den då lokalt här uppe. Så vi har ju handlat upp allting lokalt. Så att den här konsulten som vi hade kontakt med först då. Som hade gjort det här då i Göteborg då. Behövde aldrig anlita honom någonting. Mer än hjälp till ansökan. Mm. Ja. Ja, jag ramlade in några frågor till. Vi försöker hinna med några till. Vet du vilket system det är ni har för inpassage? Här Bengt undrar om det är FlexiKey eller något annat? Oj. Jag vill inte se om jag kan svara på det. För jag är ju lite lång som hon nu. Annars så kan vi svara. Det här är tyst. Vet du vad det är för inpassningssystem som är på Jollem? Är det FlexiKey eller är det något som har det? Jag vet inte. Johan åkte dit, ja. Okej, ja. Nej, de kunde inte svara. Nej, men vi kan, ju samla ihop svar också sen och mejla ut till alla om det är några frågor som vi inte kan besvara nu. Jag tänkte, för du ska ju iväg också. Men vi kör vidare lite här så hinner vi med några frågor till. Fundera lite kring, ni kommer ju vara öppet för medlemmar. Ja. Hur har ni tänkt kring det beslutet? Det kommer inte vara möjligt alltså för besökande och turister, sådana som reser igenom och komma in och handla när det inte är personal i butiken. Hur diskuterat ni då? Jag har diskuterat en jourlista för medlemmar, då, vissa som är med, då, att man kan ringa om det är akut och så kan en medlem komma ner och hjälpa dem att handla. Men det här är ju det vi har pratat om. Då. Vi tänkte att vi måste köra en tid först och se hur det fungerar innan vi vågar gå nästa steg. Ja, men det är såklart. Vi funderar för dem. Sen finns ju de här systemen där man kan då logga in då med BankID. Mm, och det kanske är nästa steg. Då, för det fanns inte när vi höll på i början. Utan det kanske är någonting som vi får utveckla då, när det är moget för det. Mm. Det vet jag att Glommersträsk håller på att fundera på. Jaha. De är inne på den. På det BankID. Ja. Ja. Mm. Vad intressant. Mm. Mm. Vad säger Wave nu då? Vad är prognosen för när de tror att ni ska kunna få komma igång med det här? Ja, vi var ju lovade att köra igång nu då i maj. Men då blev vi kallade till ett teamsmöte och då förstod vi att nu är det allvar här. Och då gick de igenom då, alltså vilka svårigheter de har haft. Då. Och då är det ju så här att Wave är ett kassasystem och vi är ansluten. Vi har ju kontrakt med Axfood. Och den kopplingen mellan Wave och Axfood, den var mer komplicerad än vad de trodde att det skulle vara. Så att vi kommer att ha ett nytt möte då i augusti. Och eventuellt så ska vi då, vi är utlovade att vara en provhandlare. Alltså en test för deras system. Så att vi, någon gång i september kanske vi kommer igång. Ja, man kan räkna med nästan en tvåårig försening då. Och då dyker det upp en fråga här. Vad har Wave för ansvar? Har de fått betalt för utrustningen? Ja, tyvärr har vi ju betalt. För vi trodde ju, de hade ju lovat att vi skulle få installerat i maj. Så vi betalar ju. Ja. Ja. Ja, så kan det vara. Är det någon medlemsavgift i föreningen eller nej? Mm. Vet du vad det här blir, Dan? Vet du vad det här blipsystemet är som man har då för att komma in på Jollen? Vet du vad det är?
Och du vet inte vad det heter. Nej. Nej. Ja, vi får återkomma med det. Ja. Ja. Ja, men då får vi nästan tacka Hasse. Nu har vi betat igenom faktiskt de frågor. Jag kan kolla igenom dem sen och i så fall mejla Hasse om det var någon jag hade missat nu. För du ska ju in i ett möte här om några minuter. Så. Ja, de är på väg in här i lokalen. Så att... men Hasse, ska jag kunna få be dig om det är någon som har en fråga till dig? Om du vill lägga ut din kontaktuppgift, om det är okej, i chatten. Ja, men du har ju den i mejlet. Ja, men då, det är okej för dig. Jag mejlar ut den till alla om det är så. Jajamän. Jajamän. Det är okej. Ja. Tack så tack. Då lägger vi Hasses mejl här i chatten så kan ni skriva direkt till honom om det är några mer funderingar. Ja, ursäkta men jag måste väg nästa möte. Ja. Strålande. Tack så mycket Hasse. Ja, hej. Hej. Toppen. Ja, men det var bra att vi hann med en hel del frågor där. Ska vi se om Rickard är på plats? Rickard är på plats. iPad 5, ja. Ja, det var ju lite olyckligt att jag återigen inte namngav mig. Jag ber om ursäkt. Jag heter inte iPad 5 normalt sett. Nej, men jag kan byta ditt namn här. Det var ju precis där. Sådär, Rickard och Lina. Perfekt. Tack så mycket. Ordet är ditt. Du får berätta vem du är och vad du gör helt enkelt. Ja, tack för att vi fick komma till det här mötet. Jag och Johan Berg som jag har med mig från ICAX. Jag heter Rickard Olin och driver en ICA-nära butik i Sillerud sedan 33 år tillbaka. En gammal släktbutik som har funnits i drift sedan 1855. Jag fick möjlighet att köpa tillbaka den för drygt 30 år sedan till ursprungsfamiljen. Sen har jag försökt utveckla ganska mycket av ombudskap och så vidare. Gillar teknisk utveckling, är egentligen utbildad möbelsnickare men har även jobbat med IT-utveckling delvis på hobbynivå i varje fall. Knackat kod och sådär. Så jag tycker om IT-utveckling överhuvudtaget. Och jag har alltid knutit ganska mycket sidoverksamhet till min butik. Det har varit ett av de ledorden. Att kärnverksamheten är det som ska driva det framåt, men ju mer man har desto mer större anledning har kunder att besöka Sillerud. Det är lite så vi tänker. Så idag har vi förutom butiken en ganska stor cateringverksamhet. Vi har hotell, restaurang, café. Och hotellet är inrytt med en gammal sovvagn från SJ. Så att det är ett ganska unikt hotell vi har också i Sandby. Men det här med obemannad butik då, så har jag brunnit för egentligen i 7 års tid ungefär. Då börjar mina tankar att formeras och fundera på hur man skulle kunna ta det här vidare. För 7 år sedan var inte tekniken den är idag. Så att egentligen så har vi, jag tror att nästan alla aktörer idag har ju tvungna att vänta in tekniken lite grann. Det har gjorts tester och så vidare. Robert Eliasson nere i Skåne var ju tidig och ungefär samma veva började jag också fundera på hur man skulle kunna ta det här vidare. Sen så blev det en fantastisk öppning början på 2019 när jag fick möjlighet. Och sen dess så har min butik som är först i Sverige tillsammans med ICAX utvecklat en lösning sakta men säkert. Och vi är fortfarande i testfas får man väl säga. Därför att det är ganska mycket som många parametrar man behöver tänka på där. Efter det så har det rullat ut 2 butiker till i Sverige. I Edsbyn och Järvsö. Och för min del så är jag ju... Alltså min tanke är i första hand hybridbutiken. Det är liksom det som är det viktiga tycker jag. Vi har ganska okej öppettider för att vara ute på landsbygd 9-20. Men om man då adderar den här möjligheten att kunna handla när du vill dygnet runt. Och i princip hela butikens sortiment förutom det som kräver ålderskontroll. Det var där min grundtes var. Vad händer liksom? Kan du till och med lämna ut cateringen i framtiden? Liksom även där kan du addera mer... Alltså, på toppen, kan radera mer service och vidare. Och det var väl egentligen där det föddes där som vi ville testa dem. resan har varit fantastisk och det har gått väldigt bra. Framförallt, alltså vi har mätt mycket rådata hela vägen och framförallt de yngre grupperna har ju attraherats av det här. För jag tror det är att alltså, när man nu har väntat in telefon så att säga, revolutionen när vi i princip gör allting via den devicen, telefonen idag, så måste vi finnas där. För jag brukar säga att det är ren evolution. Där kunden tycker det enklast att handla, där det är smartast, där finns kunden.
Sen spelar det liksom ingen roll, utan då måste vi vara där också. Så ser det ut idag. Telefonen är nyckeln till det här egentligen. Det är det som är lösningen. Och det kommer ni få se, för jag tänkte lämna över till Johan Berg på ICAX. Nu, tänkte jag. Och jag tror Johan är med där uppe i högra hörnet. Absolut. Hej. Det står att jag mutar, men jag tror att jag är med. Han hör mig. Du är med. Ja, bra. Hej, Johan Berg, ICAX. Det är X står för ICAs innovationshub som sitter i ICA-gruppen, och vi har till uppdrag att testa och försöka innovera framtida möjligheter för ICA att fortsätta sin verksamhet. Och jag och Rickard krokade arm här ett och ett halvt år sedan, där vi började lite grann med den här resan som vi har varit inne på. Så jag tänkte dela 5-6 bilder med er, så ni får dra lite kort vad vi har gjort, och så får ni, ska ni få en liten filmsnutt så ni ser hur det funkar, och så kan vi ta lite frågor efter det, om det går för sig. Låt toppen. Bra, då ser ni min skärm nu. Ja. Obemannad butik då. Så vad är det vi har gjort här då? Vi började med ett experiment hos Rickard förra vintern för att testa kundupplevelsen. Vi ställde dit en väktare som agerade liksom säkerhetssystem, och så provade vi att handla i befintliga grejer och frågade kunderna vad de tyckte och analyserade lite data och lite annat, och kom fram till att här finns nog en ganska intressant möjlighet. Så vi byggde en prototyp i form av en app. Och så har vi kört om samma frågeställning igen och kör igång den i butiken sen i somras. Och Rickard har varit igång sen slutet september, tror jag, i skarp drift, och sen i november dygnet runt tillsammans med Anna och i Roteberg och Magnus i Järvsö, som också har dygnet runt öppet då. Där vi fortsätter att regelbundet fråga kunderna om upplevelsen och förbättringsmöjligheter, och så tittar vi lite på data att vi får in och fundera på möjligheter och utmaningar som finns då. Så jag tänkte att ni ska få se lite filmen så ni får se hur det ser ut hos Rickard. Att handla i en av våra obemannade ICA-butiker, det är enkelt och kundvänligt. Ladda ner appen ICA to go, identifiera dig med bank-ID. Sen är det bara att öppna dörren direkt i appen och kliva in. Appen öppnar sig automatiskt och går över i skanningsläge när du har kommit in. Det är lätt att skanna, även viktvaror. Varukorgen ser du enkelt i appen. När jag ska betala så gör jag direkt i appen, i det här fallet med Swish. Jag får en utcheckningskod tillsammans med mitt digitala kvitto. Skannar appen i läsaren och dörren öppnas. Så där ser kundresan ut då, och själva ni får liksom en hum om hur man använder den och hur den fungerar. Så det vi har kommit fram till med det här arbetet hittills, det är att vi har nöjda kunder. Det var det vi ville, liksom prioritet, se att vi har nöjda kunder. Går det för runt affären om man tänker på investeringen i teknik som krävs för det här? Det känns också, alltså, vi tycker att vi ser att det finns absolut positiva affärer här. Och själva konceptet tycker vi det är då. Ja, vi tycker att det är okej. Okay. Det finns lite, man vill alltid göra saker bättre liksom, men man måste också någon gång våga gå ut och sätta igång. Och liksom, man kan inte hålla på och jaga den optimala lösningen, utan någonstans har man en grundplatta som funkar tillräckligt bra, vilket jag tycker vi har nu. Och så jobbar vi med förbättringsaktiviteter sidan om då. Men det som är mest osäkerheten kring, det är vissa detaljer kring säkerhetsfrågan, för det är ändå superviktigt liksom, att vi adresserar den, och det är mest för kundernas säkerhet om det händer en olycka eller ett annat problem för kunden i butiken liksom. Det finns massa
tekniska möjligheter idag att göra. GDPR ställer en del ganska mycket hinder för vad man får göra. Och vi försöker liksom hitta lagom nivå på det här. Så det är ganska mycket frihet på att landa det. Men själva konceptet fungerar väldigt bra och våra andra som kör det här är jättenöjda. Jag tycker att det är, och kunder tycker att det är supersmidigt. Så bara en liten bild som vi får se då, kanske fulaste bilden jag har då, men det är ganska mycket kameror och högtalare och sensorer i butiken som räknar antalet kunder och rörelsedetektorer och rök, och det finns larmknappar. Om någon är rädd i butiken kan man trycka på en panikknapp, så kopplar då SOS alarm upp sig och kan titta i realtid med kamerorna inne i butiken. Det finns även andra sätt som triggar larm då, som gör att SOS alarm kan gå in och i realtid göra en bedömning om de behöver skicka någon ledningstjänst eller någonting annat till butiken för att det är pågående problem. Då. Sista bilden jag tänkte dra, bara lite kort, så här lite inspirationsbild jag brukar dra för en del av våra butiker. Så att, liksom, vi ser att det finns ett behov, liksom, framförallt i landsbygden. Jag är själv uppvuxen mitt ute i skogen och tyckte det var fantastiskt barndom. Men man tittar där idag, så det finns en väldigt långt till närmsta service. Man tittar på min mor, hon bor liksom. Det är rätt tradigt för henne att bara bedriva någon form av handel. Liksom. Så att det finns teknik idag, det finns ett jättebehov tycker jag. Det finns enorma möjligheter för framförallt i landsbygden att nyttja den här tekniken. Det gäller bara att hitta sitt område där man vill liksom investera. För det kommer i botten ner bara till vilken risknivå vill man ligga på. För det finns alltid en liten risk när man går in i sånt här, i början framförallt. Och vilken investeringskapacitet, investeringsvilja som finns för att satsa på det här. För att, jag tycker vi har bevisat ganska ordentligt, och det jobbar även våra konkurrenter med. Jag har också jobbat med den här typen av lösningar. Att tekniken fungerar absolut, det är egentligen bara en fråga om investeringsvilja och risker. Och hitta möjligheter med olika små vändningsmaskiner eller en liten kiosk utanför en större butik eller en del av butik eller en del butik. Liksom. Det finns alla möjliga varianter att jobba med samma teknik på vad man vill göra. Jag vet inte, jag tänkte bara dra. Sen är jag klar. Strålande. Tack så mycket. Ja, det har ramlat in några frågor här i chatten. En från Bengt. Hur betalas frukt med mera? Den kan jag besvara. För jag såg i videon att det är ju som i de här stora butikerna när man själv skannar. Att den vägdes ju, så kom det ut ett kvitto där som man skannade, såg jag. Ja, stämmer precis. Det, Johan? Ja. Så undrar vi lite här tillgänglighet. Vad har ni fått för reaktioner för personer som är uteslutna och inte har tillgång till bank-ID eller banktjänster? Kan det finnas lösningar även för dem? Vi har inte sprungit på några. I stort sett alla har ju tillgång till det idag. Det är ytterst få som inte har det. Det finns tekniska lösningar att jobba med annat än bank-ID, absolut. Och det är ett område som vi tittar lite grann på. Vilket framförallt kring äldre som inte har den här digitala mognaden. Det finns tekniska möjligheter, men tyvärr finns det något som tråkigt. Så GDPR, som är ju en lag som skyddar integriteten för kunden, den ställer till ganska stor huvudvärk för företag som försöker ge en service. När man har ett behov av att lagra en personuppgift, att man ska kunna ge den servicen, så får man inte riktigt det för att behovet inte är berättigat. Och då hamnar man i jättedyra och jättelånga diskussioner med jurister som kan pågå i månader och längre på. Och den kostnaden blir liksom inte försvarbar, och då är det väldigt tråkigt att vi hamnar där titt som tätt när man kommer till den här typen av teknik. Ja, jag förstår. Om strömmen går, vad händer då? Om man är inne i butiken och strömmen går. Ja, det handlar ju, Rickard han har ju dieselaggregat och allt upp där, så han kan ju köra på där. Men det, om man inte har det och inte har nödbatterierna, har vi i stort sett alla butiker, så att det ändå räcker inte stund. Men hela tekniken sitter ju i telefonen och ut kommer man alltid. Det är bara att trycka på knappen eller dra ett nödled. Så att, det där har vi som grundkrav, att man ska aldrig inte komma ut ur butiken, för då är det lite för att det händer någonting och det får inte ske. Ja, men det är bra. Det finns där. Det kan man väl säga till alla som funderar på det här, att det är ju en dialog med räddningstjänsten som är väldigt viktig i det här. Liksom, alltså, den lokala räddningstjänsten, den dialogen med kommunen är ju otroligt viktig, så att man inte hamnar i en sån läge, utan du kan alltid ta dig ut. Och visserligen har jag elverk och så också, men batterierna räcker ungefär 30 minuter och då kan du liksom lugnt checka ut i nödbelysning. Servrarna går i 30 minuter på batteri också, så du kan liksom fortsätta ditt köp.
jag får ju också en indikation på att strömmen har gått. Liksom, så att någon av oss kommer hit och ser vad som har hänt. Men du kan lugnt fortsätta. Liksom. Ja, det är ju bra medskick där med kommunen och räddningstjänsten. Så man vet det också, att det är viktigt att samarbeta med dem med såna här lösningar. Kostnad för investeringarna. Har ni också fått något investeringsstöd? Ja, absolut. Jag har fått av Region Värmland har jag fått ganska mycket investeringsstöd. De har ju varit med hela resan så att säga och tycker det här är väldigt intressant. Jag kommer faktiskt inte riktigt ihåg totalsumman. Det tror jag får bolla till Johan nu, ungefär i varje fall. Men det ligger väl som vi såg lite grann förut egentligen. Sen reagerar jag lite på att inte, vad var han sa? Alltså, stålridån var inte berättigad till stöd. Det kände jag inte överhuvudtaget igen. För att det var liksom i högsta grad en det var en icke-fråga för Region Värmland i varje fall. Ja, den ja. Jag lite förvånad över bara. Gallret där, eller grinden som rullas ner, precis. Ja. Ja, men det är sant. Ja, men så det var ju en pilot också, så jag antar att det kan ju vara lite speciellt med kostnader då i vissa fall också, om det är lite utveckling och så. Vilka betalningssätt har man vid kassan förutom Swish? Vi kör kortbetalning som en vanlig bank när man handlar på nätet med ja, alltså ICA-kort, betalkort, ditt vanliga bank, Handelsbanken eller vad man nu har. Ja. Alla betalmedel finns kan man säga. Ja, det är det vanliga helt enkelt. Plus, ja. Plus lite mer. Inte cash då kanske. Nej. Det är en fördel. Då minskar vi risken för brott. Ja, precis. Dit är vi ju på väg. Så har vi en fråga här, hur man hanterar felprisade varor. Om det blir något annat pris vid betalningen, det som annonseras, när det inte finns någon kassör som kan lösa det. Vi har ju ingen personal på det, som sagt, så är det ju. Utan då får man, dels finns det en hjälpfunktion i appen. Uppe i ena hörnet kan man trycka på det står hjälp där. Då finns det telefonnummer som då är uppe 24/7 dit man kan ringa och få liksom hjälp. Och sen är det också lite mer pragmatiskt, så man kan komma tillbaka till butiken då dagen efter och be och få och visa kvittot och säga att det här blir fel. Och det är så, Rickard, du hanterar det här idag med din dagliga dialog med dina kunder. Det är någonting som är old school då i alla fall, som man kan köra analogt också i den nya digitala. Jag tänkte lite medskick i det där som jag nämnde, att det är framförallt utanför storstäderna som möjligt. Det här finns en enorm potential för regionen att jobba med det här. För att, jag hade en galen tanke att vi skulle öppna det här, testa den här lösningen för att se vad som händer även i storstad. Öppna i så här, ICA nära Humlegården mitt inne i city i Stockholm. Då. Men då, ett kort samtal med polismyndigheten, så var vi rätt överens om att det är nog ingen bra idé. Så att det, liksom, risken för brott blir liksom galet hög. Så att det funkar inte. Utan hela det här konceptet bygger till viss del på Rickards och Annas och Magnus. De känner ju stor del av befolkningen som bor där, de här butikerna som är där. För det är liksom en normal liksom, fokuspunkt i samhället. Så att det där känns som att den analoga, den fysiska mötet på dagtiden då, om det är någonting som har blivit fel på natten eller så där, det sköter jag av handlarna som gärna vill ha en dialog med kunder. Ja, precis. Man känner ju alla kunder, eller många av kunderna i alla fall. Jag har hört ifrån tidigare butiker som har digitaliserat tidigare att där har de haft system att de, ja men om en kund upprepade gånger skulle scanna fel, alltså råka få med sig varor som man inte har scannat, då går det att bli utesluten så att man inte får komma in och handla när det inte är personal i butiken. Har ni något sånt? Mm. Jo, men det håller vi på också med. Det är samma som nu går självskanna på dagtid i våra större butiker som kör vanliga handtag då, som är ganska normalt. Om man missköter sig där, då har ju de rätt att ställa. Då står det i avtalet som kunden en gång godkänt för att börja använda tjänsten att man kan bli avstängd 18 månader. Okay. Det är samma upplägg som vi har i de butiker som är uppe på dagtid också. Ja, så det är liksom stickprover. Hur är det annars med kameraövervakning och den delen? Hur mycket bevakar man i butiken? Är det någon som tittar på filmerna som material? Nej, alltså vi har ju möjlighet för SOS Alarm, då har man egen krypterad trafik dit, för att kunna titta på det om det skulle detekteras ett larm i antingen av det automatiska systemet eller att kunden i sig triggar ett larm in i butiken. Då. Och då kopplar de upp sig, och det informeras också liksom tydligt utanför butiken och det står i den dataskyddstexten vad som gäller. Då.
Så att det är ingen som sitter och tittar på det på natten någon annanstans. För det är bara SOS Alarm som har liksom den här kanalen in där för att använda om det. Om de behöver liksom göra en bedömning på vad det är för typ av brott som pågår eller olycka eller vad det nu är som har hänt då. Ja. Sen har ju, jag kan bara fylla i det. Sen har ju vi möjligheten liksom i efterhand att gå in och titta om vi skulle detektera någonting som har hänt. Så att säga. Då kan vi liksom, men tillsammans med en dialog göra ett case run, precis som vanligt som man gör. Men det är ju en annan sak. Men egentligen, medskicket som jag vill säga egentligen är att min idé var från början, för den här frågan får jag många gånger. Hur vågar du öppna butiken liksom på natten? Att det, i princip kan ju alla med bank-ID, eller om du har identifierat så kan du gå in bara röra appen egentligen. Jag tror att grunden är att när du går in så förstår du att du är väldigt övervakad, så att säga. Om man nu kan säga på ett positivt sätt alltså. Att jag vill förmedla känslan av att du är väldigt sedd när du går in i det här säkerhetssystemet. Det är lite som när du checkar in på en flygplats. När du har gått förbi gaten och du förstår att alla vet exakt vad du gör och alla ser dig. Liksom, då börjar du inte bråka. Det är lite den känslan vi vill försöka bygga. Det är så jag har tänkt. Liksom. Så att både jag och Magnus och Järvs har ju liksom konstaterat att det skäls egentligen ingenting. Därför att alla förstår att du är sedd i högsta grad. Det är liksom det som är grunden till det. Sen så kan man ju många tycka att storebror ser det kanske och så vidare. Men å andra sidan är ju nyttan större då. Om du kan göra det här och utöka servicen monumentalt i landsbygd eller i olika små orter, så är den här liksom, det här är modellen tror jag för att ta det här vidare, för att vi ska kunna få en helt annan servicegrad i landsbygd. Och det är liksom det som är grunden tycker jag. Att du har skapat en väldigt säker miljö. Jag menar, om jag går härifrån och ingen personal finns vid stäcker och går hem, då är det ju ännu enklare att gå in och stjäla. Det är bara att köra en bil rakt in och dörrarna, gå in och hämta vad du ska ha. Liksom. Det är ju ingen skillnad. Polisen är i alla fall 2 timmar bort. Så att det här bygger på något sätt en säkrare zon. Peppar, peppar. Men sen jag införde det här så har jag inte haft ett enda inbrottsförsök. Och det, nu kanske jag kommer i nappa för att säga det. Men jag tror ju inte det. För att det lyser, det är öppet dygnet runt. Du vet ju faktiskt inte ens om det är 2 poliser eller 2 väktare som går där in och bara handlar på väg hem från jobbet. Det har du ingen aning om. Det kan vara 5 personer där som skulle försöka gå in och göra en stöt. Liksom. Så att vi har skapat ett tryggare samhälle på det här sättet. Trots att vi har öppnat dygnet runt och vi inte ens är där. Det är paradoxen som jag... Det tycker jag är otroligt intressant i det här. Förutom att man bara öppnar en butik. Men det är strålande. Hur ser det ut med affärerna då? Hur stor del av omsättningen är nu under den här tiden då butiken saknar personal? Vad har hänt där? Hur länge har ni haft öppet? Jag missade det. Och ja, hur utvecklas det? Hur då, Tarikad? Ja, vi kan ta gemensamt. Dygnet runt har vi haft öppet sedan i höstas, för hösten 2020. Ja. Men då hade vi alltså provat sen 2019 egentligen då med det som vi kallar för testfas 1 egentligen. Så att helt obemannat, helt så att säga, ingen personal alls dygnet runt där sedan i höstas. Och redan första testet så såg man ju att det ökar ju ganska bra faktiskt. Och framförallt i obemannade lägen. Och det vill jag nog säga att det är kunder dygnet runt. Liksom. Det kunde varje timme dygnet runt, mitt i natten. Det kommer folk att handla 1, 2, 3, 4, 5 och så vidare. Och framförallt då på... Alltså kundgruppen flyttar sig. De som ska gå på tidigt skift i skogsmaskinerna handlar 4, frukost till exempel. Men de som kommer hem från nattskift till 12, om det nu är så, de handlar kanske 1 för att ha maten klar till nästa dag. Liksom. Så jag tror att vi har många, den frågan får jag också många gånger, men vem 17 handlar på natten? Ja, men samhället, vi lever på ganska många olika sätt idag. Och där har ju inte vi i den här branschen hängt med för, tycker jag. Vi förutsätter att nattpatruller och hemtjänst och allt jobbar dygnet runt. Men hur ska de handla om de sover på dagen? Så att, siffran, jag har inte sista siffran faktiskt, men det har ju pendlat upp ganska stor andel faktiskt i obemannat läge, Johan. Mm. Uppåt 15-20% visar dygn i obemannat i digital försäljning. Alltså. Ja, men det är ju strålande. Och hur, då har vi en fråga också kring det motsatta. Hur är det då på dagarna när det är personal i butiken? Märker man att
Har det minskat omsättningen då så att omsättningen är konstant, eller är det vanligt det vanliga på dagarna och sen det som tillkommer på nätterna har ökat omsättningen? Ja, men det här var också, det är en bra fråga, för att det här var också en av frågeställningen vi hade. Kommer det kannibalisera på vanliga försäljningen eller kommer man att dela mer försäljning? Man kan ju konstatera att det, försäljningen ökar. Jag har ju nått helt nya kundgrupper också. Så att det tar inte försäljning på dagtid, utan jag når nya kundgrupper. Det är till och med så att de som handlar på dagen kommer på att de har glömt någonting klockan 23.30 och kommer en gång till istället. Så att det är ju oftast ren merförsäljning. Ja, det är kanon. För det är väl det många av de små butikerna som vi diskuterar med digitalisering, det är ju möjligheten att få upp omsättningen. Den kan ju vara mycket värd för att man ska kunna behålla servicen på landsbygden. Jag brukar citera en gammal kollega. Jag har aldrig varit med att man säljer mindre för att man öppnar mer, sa han. Så att det kan man väl ta med sig som en sån här... det är mitt ledord, en tes. Precis, men tidigare har man kanske fått balansera i alla fall personalkostnad mot öppettider på ett annat sätt. Hur ser det personalbehovet ut för dig nu? Har du kunnat dra ner på någon personal eller är det samma? Ja, det är lite svårt. Mina siffror är lite dopade nu, ska jag säga. Vi har alltså himla mycket e-handel också, så att jag har faktiskt fått extra anställa, tvärtom. Liksom. Men, och jag ser egentligen inte riktigt så. Jag ser det som två frågor. I första hand så kanske inte handlar om att minska timmar, utan det handlar om att öka servicen, för att poängen är väl att om du säljer mer så måste du också, för att säga, få in mer varor i hyllorna, och då går det ju åt mer timmar för att fylla på den liksom. Så att det är inte ett sätt att minska personaltimmar i första hand, det är inte så jag ser det, men däremot så når man ju nya marknader och förhoppningsvis säljer mer. Sen kan det ju vara så att på ganska obekväma timmar så kan det vara skönt att ha det automatiserade systemet igång, då sparar vi lite på kraften också. Precis. Men så har vi fått en fråga här som lyfter något. Det här är ju något helt nytt för försäkringsbolagen. Vad har de sagt om det här? Har de haft produkter till er nu när ni kommer och vill ha en annan sorts försäkring? Både ja och nej, ska jag vilja säga. Jag har ett lokalt försäkringsbolag som tycker det här är fantastiskt och har varit med på resan hela tiden. Johan brukar säga att det var ett samtal. Liksom, så ja, men kör på det, sa de ungefär. Jag bara förklarar det. Sen så vad som kommer hända i förlängningen, det kan inte jag så riktigt svara på. Det är klart att det här kommer ju ställa krav på dem, hur man, när sker en stöld till exempel, om du har liksom redan kommit in i butiken trots att du har legitimerat det och så vidare. Det här kommer ju ställa krav på alla möjliga, både lagstiftning och syn på hur vi försäkrar och så vidare. Men för min del har det inte varit något problem. Jag tror också att vi är ju trots allt i en testfas än så länge, så vad det här kommer landa, det får vi helt enkelt se, eller hur, Johan? Ja. Ja. Har ni självskanning eller möjlighet att handla digitalt i butiken även när det är personal där på ordinarie öppettider? Ja, har du laddat ner appen så kan du självskanna även på dagen. Ja. Och där kan man ju se att de kunderna som har tagit det till sig, de gör ju det, därför att det är ju enkelt. Det är väl också ett steg i rätt utveckling att vi vill. Ofta så blir det ju högre snittköp. Det kommer nästan per automatik när du kan gå enkelt och handla. Det ser man ju på alla butiker, stora butiker och självskanning. Det är där de största snittköpen ligger. Det är ju, har vi högre snittköp så blir vi ju lönsammare. Så enkelt är det ju. Så att det är ju dit man vill nå, både stor och liten. Ja, du nämnde att ni hade e-handling också. Hämtar man kassor i butiken då eller har ni skåp utanför? Vi har dels en hämtkaj och dels så levererar vi också hem då. Både i regi med kommunen där vi får fullt betalt från Region Värmland och Årjängs kommun. Men vi har också kunder som helt enkelt betalar frakten också då, yngre kunder. Mm. Så vi har hittat ganska bra vägar för att utöka det där. Ja. Hur ser det ut med utländska medborgare? Finns det någon möjlighet för dem i dagsläget att handla digitalt när det är obemannat? Jag är inte långt från norska gränsen, det är bara en halvtimme bort. Så att vi har ju mycket, naturligtvis mycket norska medborgare som bor här också. Och det finns ju ingen, det finns ju idéer, men det finns ju ingen sån här central lösning för BankID ännu, ska jag vilja säga, i Europa. Så där, det är klart att det blir problem för de utländska medborgarna. Däremot så de norska som bor här har ju ofta
svenskt personnummer, då har de ju BankID också. Så att jag når ju ganska många av dem till exempel då. Ja. Och sen i framtiden då kanske det kan finnas möjlighet att låsa upp till exempel för någon norsk e-legitimation eller BankID. Jag tror att det jobbas ganska mycket inom bankvärlden på att hitta en lösning som gör att de här systemen pratar med varandra. Så att jag skulle bli förvånad om inte det ganska snart kommer. Ja, strålande. Det var väl alla frågor för nu. Många bra frågor tycker jag. Ja, jag tänkte så här att det var ju jätteintressant att du kunde vara med Johan från ICAs håll. Ja. Och det var ju väldigt positivt. Och för att få en jämnbild så då hörde jag om ett handlar faktiskt för att låta dem också få en möjlighet. Men där jobbar man ingenting centralt i de här frågorna. Så vi låter den frågan vara osagd nu. Eftersom är handlaren knutna. Men om man är en ICA-handlare nu och det här låter intressant, hur går man tillväga då, Johan? Då skickar man ett mejl till ica2go@ica.se och meddelar sitt intresse, så kontaktar vi butiken. Och berätta mer. Roland, skriver du mejlen i chatten så har vi den där. Ja, om vi inte har några mer frågor här till Rickard och Johan, så då säger vi stort tack till er. Och då tänkte jag att vi tar en 5 minuters bensträckare innan vi kopplar på Bengt. Tack så mycket. Tack så mycket för att vi fick vara med. Tack, hej. Tack. Tack. Så 5 minuter, 09:32 för att vara exakt. Då kopplar vi in Bengt. Alltså förlåt, jag fick precis ett samtal från min personal när du sa det där om handlaren. Vad sa du för något? Jo, jag hade varit i kontakt med handlaren för att rent av intresse höra hur ser de på framtiden för det här? För det är något som har gått obemärkt förbi att det här är något som händer. Men jag varit ju slussad där till olika personer. Till slut hamnade jag, det kommer jag inte ihåg vilken titel den personen hade, men den kunde tvärsäkert svara att handlaren har inte det här på agendan idag och inget planerat för framtiden att stödja centralt från handlarens håll för de som är handlare. Typiskt. Men det är väl bra om man är handlarknuten att ha den kontakten. Mm. Så jag tänker att ICA gör det här jobbet. Det är ju ett fantastiskt stöd. Mm. Ja, det känns som det är många handlarbutiker som är av den typen som skulle ha stor nytta av såna här lösningar också. Det är mindre butiker på landsbygden ofta och där passar det här konceptet väldigt bra. Så de skulle ha gett stort mervärde till sina medlemmar om de satsade lite på det här. Ja, men verkligen. Väldigt många av de butiker som ligger är just handlarn. Men då får man göra som han i Långviksmon eller vad det hette. Att man gör det själv då liksom. Men det underlättar ju om man kan få hjälp från sin kedja såklart. Ja. Tror att handlaren håller på och att det är Wave de håller på med. Ja. Okej. Okay. Ja. Det är nog på gång. För just handlarnkonceptet säger de, det är väl det segment inom Axfood som växer mest just nu. Okej. Okay. Ja, nu måste jag också sträcka på benen. Vi ses om några minuter då. Tack för svaret. Ja, fint. Tack. Bengt, om du ville skicka mig din presentation så kan jag lägga ut den sen. Jaha. Jag har ju bilder här. Ja, du kan dela skärm om du vill, men jag tänkte att det inte funkade faktiskt. Då ska vi se. Det var en bild som var lite spännande. Jag skrev, när jag tog upp den tog jag fel på kom och punkt nu. Så att om Rickard fick några olämpliga bilder på sin presentation eller när han höll på där så var det mitt fel. Om jag hade skärmdelning. Jag tyckte det såg ut på era ansiktsuttryck som att det kom upp någon rysk sida. Nej, det var inget samma, i alla fall. Samma adress, men det skiljer på .com och .nu. På min skärm var det olämpliga bilder. Jag här är inte. Vi fick inte fram något. Nej, bra. Så behövde jag inte rent få Rickard i alla fall. Det kändes som det var lite fniss när han pratade precis i början där. Att fan, nu var det nog inne på hans presentation det lades ut. Ja, okej.
Väldigt, väldigt givande presentation tyckte jag från ICA. Det var kul att få höra från dem. Vi har inte så många butiker i Västernorrland, mindre butiker som vi har kontakt med som ICA-anslutna. Det tror det bara en kvar, så det var kul. Ja. Ja, vi har ju några fler i Västerbotten i alla fall som är ICA. Jag tror det är 10-tal faktiskt. Oj, oj, ja. Den har försvunnit många här, speciellt när det var ägarbyten och omsättningarna kanske börjar sjunka. Så. Mm. Men ax stora handlare är ju klart vanligast. Mm. Nu är Maria här också. Hej Maria. Hej! Ville ja, jag har lyssnat här. Ja. Jag kom in vid 9. Lite sent. Jag hörde mig Jens Berglund medlem. Visst. Ja. Hör du mig, Niklas? Jag hör dig. Ja. Jag har ju ett Teams-möte vid klockan 3 idag med företagsledningen som är Niko angående här semi-butikerna. De håller på med att göra så att det ska vara möjligt. Jag har ju tryckt på ända sen jag bara gärna har. Så nu är det så mycket på gång av att hantera ett koncept. Så det har sånt med försäljningsvärd på marknaden. Ja, bra. Nu, det är hyfsat dåligt ljud från dig, Jens. Men jag hörde att du hade ett möte i alla fall med Nigo i eftermiddag. Att de håller på att jobba med det nu också, med digitaliseringen. Nu låste det sig alldeles. Ja, men det är det också. Det är att Wave har överkastsystemet. Ja, men det är ju ett bra medskick för de som är anslutna och handlar om Menigo att de också jobbar med det. Det är kanon. Ja, annars måste vi ta fram ett system. Jag har ju lite som dag 1 som jag måste ja. Ja, men det. Sen är det här med tobak och apotekvaror. Jag vet att de låste in sådana grejer. Det borde ju funka med de här obemannade tobakvåpen och apotekvåpen. Det finns de på marknaden. Så det är ju viktigt att de har skjutit en kod när man har varvara. Och hämtar dem. Jag har ju en mer påkant för tobakvåpen. Nej, jag hör dig tyvärr för dåligt, Jens, för att kunna hänga med på det du berättar. Men du måste nästan be dig skriva, Jens, för det bryts av så att det blir så svårt. Men vi kan spara det. Om du kanske hittar bättre uppkoppling så släpper vi in Bengt här så tar vi det efteråt. Vi har ju gott om tid efteråt att ta upp frågor som dyker upp. Precis, det har vi. Ja. Så Bengt. Ordet är helt och hållet ditt. Så. Ja, Bengt Karlström heter jag. Finns i södra Jämtland, en liten by som heter Skålan. Vi har cirka 140 invånare plus lite genomfartstrafik. Och för 3, nästan 4 år sedan så föddes idén om en självbetjäningsbutik, bland annat genom att jag läste någon artikel av Robert Eliasson i Skåne som nämndes här förut. Så vi hade lite kontakt med honom, men då hade han lagt ner sin verksamhet just då så att ingen annan var igång, så vi fick uppfinna hjulet lite själva där. Och det har vi då gjort med lokala, eller egentligen rikstäckande leverantörer, men genom att samarbeta med de närmaste då. Bland annat när det gäller kassasystem. Ska vi se om vi lyckas dela skärm här.
Och då har vi en... Är det någon som ser något nu? Inte det. Nej, du ser vad bra det går. Nu då? Ingenting. Nej. Ja, jag ser alldeles svart tyvärr. Ja, en svart skärm ser vi. Ja, vi fortsätter att prata så ska vi se vad som händer. Mm. Och det vi har då, det är ju bland det viktigaste, både om man ska vara obemannad och, eller om man ska vara obemannad och vara delvis bemannad, det är att man har en skärm som kunderna förstår när man inte är där. Och det vi har då, det är en specialdesignad skärm där det är väldigt enkelt med färger och instruktioner på skärmen att skanna dina varor, tryck på kort, stoppa in kortet och tryck din kod. Så att den själv instruerar för kunderna. Sen kan man som personal byta skärmlayout genom att knacka in en kod. Och där kan man då få upp många andra saker. Vi har ju bland annat en förskola, en liten restaurang när det inte är corona. Kan vi intern debitera liksom vi i butiken handla varor till restaurangen och då utan att använda kort, utan då har vi på en knapp som direkt skickar det dit. Och på samma sätt kan man ju då, om man har en bemannad butik, även ha en knapp för kontanthantering, Swish till exempel. Och i måndags då ringde jag till våran leverantör, Omega kassasystem heter de. Det kan ju vara folk som redan har sådana. Och bara att de skulle lägga in Swish-funktionen. Och då gjorde de ju det på distans ifrån Östersund. Och trycker man upp på Swish-knappen så kommer upp en QR-kod. Man skannar den så har man belopp och rätt telefonnummer för Swish och allting. När det gäller själva åtkomsten till butiken, då använder vi FlexiKey. Och de finns också då lokalt i hela landet. Och vi har jobbat ihop med en firma i Östersund som har tagit fram hur det ska se ut. Så att, utanför butiken finns det en instruktionsskylt där man ser hur man laddar ner appen och allting. Och sen identifierar sig med BankID för att öppna dörren. Och det betyder ju att folk som passerar utanför, de kan stanna till. Det tar 3-4 minuter, men sen har de laddat ner appen och kan gå in. Och när man använder BankID, då har vi ju även kontroll på vilka som har gått in. De har ju använt sitt personnummer, så att händer det någonting i butiken, då kan man ju gå in på kameraövervakningen och jämföra tiden när dörren öppnades med vad som hände i butiken, så att man har rätt bra koll på om det skulle hända något. Men det händer ju inget. Det vi använder kameran till, det är ju mera för att när folk ringer och har haft problem, då kan man gå in och titta på kameran. Liksom, vad hände på skärmen? Vad gjorde du för någonting? Och sen kan man hjälpa dem och säga att ja, men vi löser det. Du kan swisha ditt belopp på det här så är det löst sen. Vi har eget lokala killar som har satt ihop både kameraövervakning och ett system för temperaturövervakning. Nu skulle det vara intressant att kunna dela skärm här. Men det händer inget alltså. Nej, det verkar inte få till det. Men jag har inte fått mejlet av dig heller. Så om du snabbt mejlar mig en gång till så kan jag sköta det där. När du pratar. Vad vill du ha på mejlet då? Din presentation. Ja, men den ligger ju lite spridd. Jag hade plockat upp dem. Jaha, i listan. Okay. Ja. Vi gör ett försök. Nu. Ingenting. Jo, då fungerar det. Ja, titta. Och det här kanske är den viktigaste bilden då, för som handlare så kommer ju miljö och hälsa någon gång ibland och tittar
och vill ju att man ska ha uppföljning på temperaturer och sånt, att man ska föra protokoll. Här har vi då alla frysar, kylar, både i butiken och i intilliggande restaurangdel. Och man kan se även min pekare. Mm. Ja, men här ser vi då temperaturer. Och när de frågar vad som, ja, de vill ju se någonting tillbaka i tiden. Då kan man gå in och skriva in två datum. Det tar för ett par dagar sedan så där, så får man upp en kurva. Allting antecknat och klart. Vi hade besök av miljö och hälsa bara för någon dag sedan och de tyckte att det där fungerade väldigt bra. Vi ska se om vi kan lyckas få dit en. Är vi fortfarande så att ni ser någon nytt nu? Ja, vi är med dig. Ja. Det här är då direkt sändning från butiken och både temperatur och kameraövervakning, det har jag då i telefon, jag och några till, så att när folk ringer upp så behöver man ju inte vara där och kunna åka dit, utan i 99% av fallen så kan man ju guida folk på distans. Jag kan sitta i Mora och öppna dörren åt folk, eller jag kan, ja, se vad som hänt på skärmen, ja, eller bara. Det som brukar hända, det är ju att folk har varit inne i butiken, handlat, och när de har skannat sina varor, då ringer telefonen eller barnet börjar rycka i dem så att de glömmer att dra kortet. Det är det absolut vanligaste. Men då kommer ju nästa kund fram till kassan, då ringer de upp och säger nu ser det konstigt ut här. Och då liksom är det bara att ringa upp och säga till. Och hon ni ser i bild nu, det är då den, en av de två som vi har anställda för att sköta butiken. De jobbar 3 dagar i veckan, några timmar. Totalt sett på 2 stycken så är det en halvtid ungefär. Och då sköter de beställningar, plockar upp varor och allting. Kostnader. Jag ska se om vi får bort den där. Så i fred. Dörröppning via Flexikeys cirka 65 000. Kassasystem med våg, självskanning ungefär samma pris. Totalt om vi tar kameraövervakning, 7-8 kameror, frysar och allt sånt. Någonstans 100 000, åt det hållet. Det är ungefär de kostnader vi har haft. Ja, kom gärna med frågor, för nu börjar mina ord på att ta slut här. Så att... Hans-Ove, Storsjö har frågor. Nej, det jag kan säga mer, det är ju att i Saitarova uppe utanför Pajala, där finns det en butik som har varit här och tittat och de har köpt exakt samma system som vi har av samma leverantörer. Vi har en kille härifrån som har varit dit och installerat kamera och temperaturövervakning. Vi har haft många studiebesök som har varit här och tittat. Ombyggnadskostnader. Vi hade en tom lokal och där vi byggde till lite extra vägg och sådär så att vi kunde skilja på frysar och kylar och sånt för att kunna ta reda på överskottsvärmen som frysarna producerar eftersom vi har sådana här plug-in-frysar. Så totalt gick det väl på 550 000 kanske och då köpte vi in kylar, frysar, hyllsystem, kassasystem, kamera, dörr, allting. Så att från tom lokal till färdig butik ungefär 550 000. Kostnaden för den digitala idén, den landade på strax under 250, får jag till när du berättade tidigare. Ja. Och det vi håller på med nu, det är då att Postnord
kommer förmodligen att ställa dit en sån här paketutlämningsbox. Och det är också en digital grej där du loggar in med BankID. Förra butiken hade lite frågor på att logga in om man inte har BankID. Och på det här systemet, du kan ju dels ha såna här svarta knappar och komma in den vägen. Men om man inte har BankID eller en iPhone, en smartphone, så kan man, om man träffar kunden, lägga in så att de får ett telefonnummer. Man registrerar ett telefonnummer och personnummer, och så har de bara ett telefonnummer de ringer upp och kan öppna dörren med. Så då, liksom, om man kanske är lite äldre eller inte har BankID, inte har en smartphone, då kan man hjälpa dem, men man måste träffa dem handgripligen och låna telefonen av dem. Mm. Vi har fått en fråga här också. Er butik har ju aldrig personal på plats, alltså som en klassisk butik. Och det betyder då att ni har inte tobak och öl och sådana saker? Nej, det är rätt. Jag ser frågan. Posten kommer ju tillföras lite grann då, eftersom om vi får en sån här utlämningsbox. Men det var ett beslut vi tog ganska tidigt, att det här med mediciner, allt som har med åldersgränser att göra, lotterier och sånt, vi avstår från det. Och då blir ju även försäkringsbolaget lite snällare. För det är sällan det inbrott där man skär bruna bönor, men däremot kanske tobak och trisslotter lockar mer. Och upptagningsområdet, det är då, säg att det är 200 inom 5 kilometer. Men sen har vi då mycket genomfartstrafik och skotertrafik, särskilt turisttrafik finns det rätt gott om. Mm. Paketskåpslösning, det är Postnord, jag tror de har ute på sin hemsida, där man kan gå in och klicka i att man är intresserad. Man kan även ta kontakt med Companion, för de hade lite kontakter åt det hållet. Det var där jag fick tipset. Och för att komma igång, liksom, de här små butikerna, de behöver ju ett investeringsstöd, för har det varit en så lönsam affär så att man har en omsättning på några miljoner, då hade det säkert funnits en affär redan. Men vi har fått ett investeringsstöd ifrån landsbygdsstyrelsen. Ja. Landsbygdsprogrammet kanske. Landsbygdsprogrammet är det. Och eftersom vi var ganska tidigt ute då, så vi fick 90% investeringsstöd. Och utan det hade vi ju inte kunnat öppna. För med vår omsättning som nu ligger på runt 1,5 miljoner och en halvtidslön som ska ut, då går det precis jämnt ut. Så att det är ju inte, du kan inte ta investeringen och betala av på den och driva det här. Utan du måste ha ett bidrag till investeringen. Eller också bygga butiken på ett ställe där du har en högre omsättning. Nu är vi begåvade med väldigt köptrogna kunder, så att jag tror 10 000 per invånare, det är nog rätt bra inkomst. Mm. Hur har ni hittat de här lösningarna, de tekniska lösningarna, en fråga här också. Ni var ju tidigt ute, var det någon som kunde ni ta hjälp av någon, eller har ni fått rota rätt på allt själva? Jag har ju pratat med han Eliasson nere i Skåne, men han hade ju lagt ner sin verksamhet, så att det var ringa in till de med kassasystemet. Vi hade ju en leverantör till vår restaurang, så det var bara ringa och fråga, kan ni lösa det här? Ja, säger de. Och så hade de kontakt med någon som kunde fixa ett sån här dörröppningssystem. För det var ju är fortfarande vanligt på solarier och så där, man får en sån här liten blipp. Men när man ville ha det med BankID, då fick de fundera ett tag. Men liksom, de löser ju saker. De får ju sälja de saker, lösningarna de tar fram.
och i vårat kassasystem då. Det är ju en fördel, kanske också en nackdel, om man har kassasystemet direkt ifrån ICA eller Axfood. För då pratar ju systemet med Axfood. Vi har läst in Axfoods filer i vårat system, så att i grunden har vi alla liksom priser och streckkoder. Men när det kommer ändringar, då måste vi gå in och handändra priser och sånt. Men vi kan även lägga in egna varor. Vi har lokala leverantörer på ja, fisk och tunnbröd och lite sånt. Ja. Hur jobbar ni med produkter som har kort hållbarhet av frukt och grönt och bröd och vissa mejeriprodukter? Ja, det är ju stora utmaningen när man ska ha butik ute långt ifrån. Vi har leverans måndagar, onsdagar, fredagar i den bästa av världar. Men eftersom Axfood har sitt centrallager väldigt långt bort just nu, det håller på att flyttas, så att det förhoppningsvis blir det bättre. Men det betyder att ska vi ha färsk mjölk på fredag, så ska den beställas på tisdag, tror jag. Alltså innan onsdagsleveransen ska du beställa nästa leverans. Och lite grann något liknande med frukt och sånt också. Men vi har även en annan leverantör inne i Östersund som servar restauranger, och de är väldigt bra på frukt och grönt. Så att bara man kommer upp till de här nivåerna när man får fraktfritt, då kan vi ju beställa även från andra leverantörer. Men det är ju just ja, mejeriprodukter och grönsaker som är trångt. Och mjölk måste man ha, för har vi kunder som kommer in och man inte har mjölk för tredje dagen i rad, då börjar folk på handla innan de kommer till våran butik. Så att vi har provat lösare med dels färsk mjölk, men inte ett jätteöverskott på den. Och sen har vi mjölk med längre hållbarhet, så att det alltid finns ja, mjölk för att dricka och laga mat på. Mm. Ja, det är viktigt. Du nämnde Companion också här, ser vi en fråga. De hade kontakt med Postnord. Visst var det så att de hade någon ingång där. Vet du om det var nationellt eller var det just hos er som... Nationellt. Ja, så då kan man tipsa att Companion har bra koll på Postnord och kanske kan hjälpa till med frågor där. Ja. Så har vi fått in en fråga om ni har någon idélåda där kunder kan lämna tips och förslag på förändringar, förbättringar. Ja, svaret är nej. Vi har en tavla istället där man skriver upp om man har förslag och ja, de vill ha någon ny produkt eller någonting. Och då kan man ju lämna ett svar också att den varan har vi redan, står där och där. Eller vi kan inte ta hem den varan för att det kommer i pall med 144 lådor i varje. Så att så vi använder den tavlan för att kommunicera en vanlig whiteboard. Precis, ja, men det låter jättebra. Och nästa fråga är ja, vi kan ta in och vi gör det. Dels har vi en fiskodling i Börtnan en par mil från oss, och där de har personal som bor i våran by. Så det gör ju allt väldigt enkelt. Man ringer dit, beställer fisk, och när de åker hemifrån jobbet så går de in i butiken och lägger in det i hyllan, och så kommer en faktura efter en vecka. Så att de sköter sig ungefär som en vanliga såna här brödgubbar sköter sig i större butiker. Det är väl en sak som vi inte har, det är färskt bröd. För det är väldigt svårt att hålla reda på. Och särskilt när det inte är folk som är där dagligen och kan plocka undan. Så det, ja, vi har bara fryst bröd. Och svaret på nästa fråga där, det är producenten själv som lägger in just de varorna i butiken. Och det bygger ju på att producenten ska ha paketerat med streckkod. Då funkar det. Ska det vara varor som ska vägas, då måste vi gå in i kassasystemet och lägga in. Jag ska se här om vi får upp något. Är det någon som ser någonting nu? Nej, nej, ingenting. Vi hoppar över den.
Då man kan ju alltså gå in i kassasystemet och lägga till knappar. Så på skärmen finns det då till exempel rotsaker. Trycker man på den kommer upp en massa rutor till då, där man kan välja potatis eller sötpotatis eller vad man vill lägga det på vågen. Och där kan man då själv även lägga till knappar på tunnbröd eller ja, du har mössor med eget tryck eller så. Så att kunden bara trycker på knappen liksom och väljer vara. Och är det inte streckkod då blir det ett stycke pris. Ja. Ja, det är strålande. Hur ser framtidsplanen ut? Är det någon idé ni har på rull eller? Ja, det är först på listan. Det är väl att få ut den här paketutlämningsboxen. Och senare i sommar så tänker vi öppna en mack med bensin och miljödiesel i anslutning till butiken. Lite asfaltering av planer och lite sånt. Mm. Spännande. Hur långt har ni till närmsta butik då för dagligvaror? Ungefär 2 mil. Då är det en tempoaffär. Det är ju samma kedja alltså. Så lite anledningen till att vi valde att bli handlare det är ju att vi tittar vilka finns i närheten. Då har vi störst chans att få bra leveranser ifrån vilket bolag. Och så tittar vi lite på kostnader och sådär också. Men handlaren var väl de som hade ja, bäst eller minst dåliga. Jag vet inte. Men när man är så liten som handlare, det man säger spelar ju inte så stor roll. Man får inte gehör för sina önskemål. Precis, då har vi en till fråga här också. Hur ni är ihopkopplade med lokala föreningslivet. Finns det något samarbete där? Ja, det är vi som är det lokala föreningslivet. Det vi har jobbat ihop oss för 25 år sedan ungefär. Då kändes det lite jobbigt. Vi har ju då en massa föreningar som i alla andra byar. Och det betyder att eftersom det är så lite invånare så hamnar ju varje invånare som vill göra något i flera olika styrelser. Det blir svårt att hitta datum där i februari för att ha årsmöten och allting. Så vi startar en paraplyförening och stoppar in alla föreningar under den. Så att vi har en kassör, en ordförande och en sekreterare och så ledamöter för ja, våran bygdegård, väglyse, vattenförening, alla föreningar under, korpen och så vidare. Och där då ingår väglyse, vattenkorp och så där, det är ideella föreningar och så har vi en som vi kallar byarådet som är en ekonomisk förening. Och det är den som driver då förskola, restaurang, butik, kommande mack och sådär. Men det är fortfarande samma styrelse. Och det tycker vi är en bra lösning. För då kan man ju till exempel använda sig själv som bank också. Om man söker ett investeringsbidrag till en butik. Då kan man i väntan på utbetalning låna från en annan förening. Så att det löser sig smidigt. Har vi en fråga om inflyttning också? Har ni märkt någon positiv inflyttningstrend att folk... Ja, det räcker ju att en flyttar så det blir så få så att det blir en stor ökning. Det är faktiskt en familj på 5-6 personer som är på väg in, hoppas vi nu redan om några veckor. Om det nu har någon koppling till det här vet jag inte, men... Jag tror inte vi har svårt att få inflyttande bara vi har bostäder som de kan flytta in i. Det är där det som är den trånga sektorn. För vi har hört många som vill flytta hit. Men det gäller liksom att få fram bostäder. Och det är ju lite lika som butiken. Det är utan investeringspengar liksom för att kunna bygga boende så är det svårt att räkna hem det gentemot banken. När det är färdigbyggt så är kanske värdet på hälften av vad det kostar att bygga det. Jo, det har varit mycket så tidigare ute på landsbygden.
Är det yngre eller äldre människor mest i föreningen blandat, eller hur ser det ut där? Ja, jag är väl en av de äldre. Så vi har ett spann från 18-19 år och upp till 72 kanske. Och ganska låg medelålder i byn. Jag tror det ligger på 43-44 år och sånt. Och där är väl ungefär medelåldern i styrelsen också. Ja, men det får man säga bra. Styrelsen har ganska stort ansvar nu i och med att ni har butiken och så. Har det varit svårare att hitta folk? Eftersom det blir mer arbete och ansvar. Nej. Nej. Inte, utan eftersom alla föreningar sitter under samma styrelse så blir det ganska lätt jobbat. För alla vet ju vad den andra föreningen håller på med. Man är själv med och fattar beslut i alla föreningar. Så att när värdet beslut är fattat, då är ju alla överens. Det är inte liksom något tjafs att de inte vet vad den andra håller på med. Utan alla vet, och blev det ett beslut så var de själva med och fattade. Så att de kan inte klaga. Det låter ju som en jättebra lösning. Det med paraplyföreningen där. Det har många mötestimmar. Ja, ett årsmöte med 5-6 föreningar går på 45 minuter ungefär för alla tillsammans. Och många gånger styrelsemöten är ju egentligen onödiga, men kan man ha ett styrelsemöte där man har alla föreningar, då kanske det är tre frågor i två av föreningarna som är aktuellt, men då går det ju snabbt att beta av. Den föreningen har inget. Ja, men du, Bengt, du samarbetar. Kan vi ta sista frågan? Ja, det kan vi fråga till. Ja. Samarbete med kommunen, hur ser det ut? Vad får ni för någon hjälp eller stöd ifrån dem? Och vad behöver ni för någon hjälp eller stöd ifrån från kommunen? Ja, men samarbetet är bra. Och det vi behöver, det är ju som med allt annat. Vi behöver ju ekonomiskt stöd. Och det är ju en sån här vattenkraftskommun. Eller ja, den här byn ligger längs Ljungan. Så att vi har ju såna här bygdeavgiftsmedel, och där är ju kommunen rådgivande, så att har man dem på sin sida så att de pushar för att säga att det här är bra, liksom vi tillstyrker den här ansökan, då fungerar det bra. Och sen har de även varit med och stöttat på andra vis. Vi har bland annat byggt ut lokalen där vi har butiken och förskolan och allt andra. Och då dels kommunen och arvsfonden och Boverket, och ja, det är många som var med där. Ett rätt stort projekt. I alla fall för en så här liten by. Ja. Jag skriver in en mejladress och telefonnummer om det är någon som har mera frågor. Jättebra. Nämnde jag Saitarova, de har då provat, tittat på lite olika lösningar och funnit att den här är bra. Och de använder det här kassasystemet för en hybridbutik som jag tror de håller på att öppna precis just nu. Nu ska jag vara tyst. Stort tack, Bengt. Det är jättekul att du ville vara med och dela dina erfarenheter. Men då har vi fått lyssna på en butik som tog saken i egna händer. Vi har haft en som fått hjälp centralt, och sen har vi haft då en helt obemannad butik som byggt upp det här själv. Jag tycker vi släpper ordet fritt. Jag tror Jens hade någonting att säga kanske sen tidigare när vi inte hörde det så bra. Och flagga i chatten eller räcka upp en hand så får ni ordet. Jag tänker att det är något vi vill tillägga till det här. Precis, nu har Jens avslaget, men vi hörde Jens lite under fikat här, eller bensträckaren då, 5 minuters rasten där. Jens ifrån Mjällom, Kramfors kommun, han berättade det då att han ska ha ett möte med Menigo som de är anslutna till då. Det är väl nära dig, och de hade något på gång där. Nu ser jag Jens har slagit på mikrofonen, ska vi se om vi hör honom. Nu slog han av den igen.
Ja, det kanske inte var något mer att tillägga där. Men Menigo håller på med en lansering av semi-butiker, alltså obemannade butiker. Så att de är i pipeline för att få fram och vis, förhoppningsvis få bli en pilot där ute. Mm. Ja, det låter ju kanon. Det får man väl uppmana alla till då, om man är med, oavsett om det är Menigo eller handlaren eller något annat, så är det ju bra att vända sig centralt. Ju fler som hör av sig i frågan, ju större blir väl chansen att det blir något centralt arbete, att det kan komma igång. Mm. Och har man frågor så går det alltid bra att vända sig också till regionen eller länsstyrelsen eller den som jobbar med frågorna på kommunen, så kan man alltid få lite hjälp och lotsas rätt om inte annat. Det här är landsbygdsprogrammet, det är stödet till butikerna. Är det olika tider på år om man har möjlighet att söka? Jag har inte varit med och sökt något sånt någon gång. Jag vet, jag är från Västernorrland och där är det inga ansökningsomgångar, utan där kan man ju söka löpande när som helst under året och de behandlas eftersom de kommer in. Så fort man har sin idé. Och det samma i Norrbotten. Är du som vår kontaktperson där? Nej, utan det är väl länsstyrelsen då i Västernorrland, och där är det väl kanske främst Ulrika Linder. En ny handläggare där som heter Emma. Nu tappade jag hennes efternamn tyvärr. Jag vet inte om Emma är med idag. Men det är ju att vända sig till länsstyrelsen och bara berätta vilket ärende man har, så hamnar man ju rätt även om man ringer in till växeln. Så. Ja, men tanken är väl att vi ska göra ett projekt av allt det här, och det är ett helhetsprojekt med självskanning, kameror, kodlås med bank-ID och tobaksskåp och apoteksskåp, där man då har samma möjlighet att handla både tobak och apoteksvaror. Ja. Jätteviktigt, för det är ju en ganska stor produkt. Men det jag ska säga om landsbygdsprogrammet är ju att just nu är det ju ingen förlängningsperiod. Det är ju tillfört medel under 2021-2022 som förlängningsperioden inför nästa programperiod. Så att det bästa är att få ut en ganska god tid nu om man ska göra ansökningar även den. Den erfarenhet jag har just nu då, utifrån Västerbotten. Precis, ja. Det är kanon också. Man får tips här. Man hör butiker som har kommit långt, och det är jättebra. För många är ju generösa med kunskapen de har samlat in under sina resor. Så där har man ju möjlighet också att kontakta varandra direkt. Annars kan man ju gå igenom oss på regionen, ska vi försöka hjälpa till och lotsa rätt de som har genomfört sina investeringar och kommer på rull. Mm. Nu har vi en hand från Mattias. Ja, precis. Jag vet inte, hörs jag? Jajamän. Perfekt. Jag har väl egentligen två frågor. Ni kanske avhandlade dem, men det var lite dåligt ljud stundtals, så jag hörde inte allt. Men den ena frågan är kopplad till kameraövervakning. Tidigare har det varit så att både Svensk Handel och andra har ju varit väldigt emot kameraövervakning utifrån att man ersätter personal med kameror. Hur ser man på det idag med den här typen av teknik som är ju helt avgörande att få ha kameraövervakning i butik? Och min andra fråga egentligen är den kopplad till det servicebidrag som idag går ut där butiker har 45 timmars öppettider. Kommer den att kunna förändras på något sätt? Eller kommer det att stå kvar med 45 timmars öppettider med bemanning? Ja, Niklas här från Västernorrland. Jag kan väl försöka svara där. Är det 45 timmar eller är det 40? Jag blir osäker. 40 tror jag att det är, ja, precis. Ja, för driftstödet. Och än så länge så är det väl, man kan säga att förordningen som vi, alltså lagtexten eller man ska kalla det, som vi utgår ifrån när vi handlägger de här särskilda driftstöden. Den är väl framtagen under en tid då digitala butiker eller
semi-digitala lösningar inte fanns tillgängliga än. Så det är väl... Men öppettider är väl öppettider. Så jag vet inte om Tobias har handlagt något sånt ärende i Västerbotten. Förordningen är ju skriven så att vi har ju också särskilda villkor att utgå ifrån. Så att det viktiga, det handlar ju om tillgänglighet och service. Det är det som är det viktiga. Sen om man är öppet 35 timmar eller 40 timmar, det är ju inte det viktiga. Tänker jag. Även om det är förordningsstyrt att det ska vara 40 timmar. Men det är ingen som hindrar oss att utifrån särskilda villkor hantera. Och vi har ju fått nu i chatten också från Emma Bergenholtz, som den andra handläggaren på Länsstyrelsen heter, som är med här. Jag tappade hennes efternamn. Så där finns det en länk nu också till information om stödet. Och hon skriver också att det finns inga beslutsomgångar inom denna åtgärd i denna omgång. Så det är som sagt bara att söka stöd löpande där. Men det var ett bra klargörande svar. Det som då kommer till, det är just den här kameraövervakningsdelen där jag vet Svensk Handel eller Handelsanställdas förbund har varit väldigt emot kameror rent generellt. Och det är att vi fick sitta och se några som jobbar i butik via kameraövervakning. Det har man ju varit generellt väldigt emot. Hur har det tagits emot, tänker jag? Just med kameraövervakning har jag ingen kunskapstyngd bakom mig, så att säga. Det kanske är någon åhörare här som har bättre kunskap. Jag vet inte om Bengt har något. Ja, dels det här med driftstöd. Det står väl inget att det ska vara öppet med personal. Utan har man öppet 24 timmar per dygn, då har man ju öppet. Ja, då behöver man bara öppet 1,5 dygn. Precis. Jo, nej, men så är det väl. Att det räknas in. Och när det gäller kameror och GDPR, då är vi av den uppfattningen, eller har tyckt oss och läst oss till, att i butiker så finns det inte, ja, då gäller det inte GDPR. Du ska veta när du går in att här finns det kameror och sen är det OK. Jo, fast det är inte utifrån GDPR, utan det är ju Handelsanställdas förbund som har varit emot det utifrån att man ersätt personal med kameror bland annat. Och det är det som var min... För jag vet att i ett tidigt skede när jag var ute och frågade om det här, så blev det ett väldigt motstånd mot det. Eftersom man till viss mån ersätter ju personal bemanning med kameraövervakning. Ja, nej, så har ju inte vi tänkt på saken, utan vi har just personal för att få upp varorna på hyllorna och sen går de hem. Och sen har vi kameror för att kunna hjälpa kunderna. Så med det sagt så är det ett icke-problem att Handels drivs in. Du har inte upplevt det i alla fall. Var hittar man Handels? Vi har inte haft kontakt med dem alls. Ja, det är ju ett fack, så de brukar ju kontakta dig som arbetsgivare snarare. Och våra anställda, eller våra två, de är då egna, så att de fakturerar sina timmar. Så att just i butiken har vi ju inga anställda på riktigt då, utan de jobbar själva och fakturerar sina timmar. Mattias, jag tänker någon som borde ha koll på den här frågan, det är väl de här kedjorna som nu bygger upp de här obemannade butikerna. De borde ju ha stött på det här. Automat och Livs, tänker jag. Att det kanske, för att få svar på den frågan, hur de har jobbat mot facken och så. Nej, jag antar ju att man har börjat jobba på annat sätt. Det här är bara det jag har fått som svar för några år sedan när vi var inne och var på väg i det. Och då var det ju det som, jag menar, ju mer medarbetare lösa butiker vi börjar få, så klart att de måste ju ändra inställning till det, såklart. Men jag tänkte mer om man har stött på patrull på det, för det har ju varit, vet jag, en historisk
grej att man inte vill att ersätta medarbetare med den här typen av lösning. Men det kanske det är modernt nu helt enkelt. Det kan ju vara, jag kan ha fått för gamla svar helt enkelt. Mm. Jag kan lyfta några till kommentarer här i chatten också. Vi har fått från Marianne Manberg på Länsstyrelsen i Jämtlands län. Hon skriver att där har de cirka 16 miljoner nu att fördela under året. Och det är bara att komma in med ansökan om man har investeringsbehov och att det är först till kvarn-principen som gäller. Så även i Jämtland finns det pengar att söka till investeringsstöd. Vi har även fått ett tips här från ett Leaderområde att vissa Leaderområden har även stöd till service. Lite beroende på vilket man tillhör och vad de har för någon strategi. Men det kan vara anledning att höra med sitt lokala Leaderområde också om man är intresserad av något projekt, någon utveckling till inom servicen. Och vi har fått in en fråga från handlaren i Nattavaara. Särskilda driftstöd, hur länge kommer det att finnas kvar? Och där får man säga att känslan är att det kommer att finnas tills vidare. Jag vet inte riktigt hur långt det är beslutat just nu. Det som är beslutat idag det är ju att de här 70 miljonerna nationellt är ju till med 2022. Och sen de här 35 grundmiljonerna nationellt är ju till med 2025. Så har jag uppfattat det. Och det innebär ju att om det bara blir 35 miljoner efter 2022 så då förmodligen går man väl tillbaka till de här 15 kilometers avståndskriterier om minsta avstånd till närmaste annan butik. Precis, men det är ett förmodande. Men 2022 vet vi att det blir likadant. Vi får följa där. Känslan är ju att det är ett stöd som man får hoppas i alla fall att det är här för att stanna. Vi har också fått en kommentar från Norrbotten att där finns det 29 miljoner med löpande hantering av ansökningarna. Så även i Norrbotten finns det pengar att söka till investeringar. Ja, vad säger du Tobias? Är det dags att avrunda? Ja, Staffan räckte upp handen här. Den sista. Mm. Ja, jag tänkte att jag har faktiskt tre bilder. Det kom ju den 4 mars ändringar i Jordbruksverkets föreskrifter. Så att jag har tre bilder på hur gällande föreskrifter ser ut när det gäller investeringsstöd. Och vad det får lämnas till. Så om det är någon som är intresserad så kan jag distribuera de tre bilderna. Så slipper ni rota omkring där. Mm. Absolut. Men jag kanske ska skicka ut den till allihopa då. Alla som är ja, jag kan göra så. Jag skickar dem till samtliga som var med då. Mm. Ja, men det här var ju ett första försök för norra Sverige att ordna någonting i de här formerna. Är det så att ni vill att vi gör det här även i andra frågor så får ni gärna återkomma till oss. Så ordnar vi ihop någonting. Och det kanske blir en företag på den här frågan också. Men från mitt håll, tack så mycket att det var så pass många som ville delta. Ja, stort tack till alla medverkande. Väldigt givande tyckte jag. Hoppas alla som tog sig tid att vara med också fick ut något av det här. Så, tack till alla för idag. Ha en fin dag. Hejdå. Hej. Hejdå. Hej, hej. Tack så mycket. Tack. Strålande. Samlar du in länkarna där Tobias också, mejla med dem som